vilket tal är störst? 5 upphöjt till en fjärdedel eller 5 upphöjt till en tredjedel? Och det är så här att när jag tar 5 upphöjt till en fjärdedel så får jag veta det tal som multiplicerat med sig själv 4 gånger ger talet 5. Och när jag tar 5 upphöjt till en tredjedel så får jag det tal som jag multiplicerar med sig själv 3 gånger för att få talet 5. Så det här talet 5 upphöjt till en tredjedel, det är större än 5 upphöjt till en fjärdedel. Så svar här. 5 upphöjt till en tredjedel är större. Eftersom 5 upphöjt till en tredjedel är lösningen till ekvationen x upphöjt till 3 är lika med 5. Och 5 upphöjt till en fjärdedel är den positiva lösningen till x upphöjt till 4 är lika med 5. Och det här måste då vara ett mindre tal, för om jag multiplicerar det med sig själv 4 gånger så ska det bli 5. Och det där är lite grann större.